Hej, jag heter Staffan Humjärn. Är ansvarig för ekonomi och IT här på Vänersborgs bostäder. Ekonomi, det handlar väldigt mycket om att vi ska göra rätt saker på lång sikt. Det gör vi genom att vi jobbar med lönsamhetskalkyler, långtidsprognoser och vi har en räntestrategi som gör att vi ska hålla oss ekonomiskt lönsamma och hållbara på lång sikt. De här långsiktiga strategierna som vi har, de bryter vi ner så att vi jobbar med rätt saker på kort sikt. Och det gör vi genom vår årliga budget, vilka projekt ska vi jobba med i år. Och så följer vi det i den löpande redovisningen och uppdaterar våra prognoser så att det hela tiden styrs mot rätt mål. Genom att jobba med det dagliga, med det kortsiktiga, så når vi också vad vi vill långsiktigt och hållbart. Jag heter Marita Hansson och jobbar på företaget som ekonom. Min huvudsakliga arbetsuppgift är fakturer och redovisning. Jag har jobbat i 35 år i företaget och haft olika sysslor. Men huvudsak är det ekonomi som jag har pysslat med. Hej, jag heter Jack Fiske och jag kommer från Skottland. I work as an IT coordinator here at Vänersborgs Bostäder. And I work with all aspects of IT. I work closely with the Kommun's IT department also, and we work together in regards of network and security. But myself, I work a lot more around digitization projects that we have here at Vänersborgs Bostäder. I work with our new FastKit system, which is called Momentum, and that is a system that we use for all aspects of renting out property to working with work orders and anything in between.